Tjensammans, det är Isak. Och idag kör jag en liten Minecraft Hunger Game. Och ja. Dock har jag inga cords, men oj. Hoppla. Ja, någon skrev i chat. Vänta, jag kan se om det lönar sig att gå till dem. Ja, vi kör. Och det kittet jag kör med är Snail, som jag nyss gjorde en kit review på. Och ja, de flesta märker att det laggar mycket mindre nu och ja, därför att jag är på min mammas dator nu. Eller inte på min mammas dator, utan den datorn hos min mamma. Så ja. Och dessutom har jag inte Optifine, så det är ju ännu bättre. Eller alltså, jag menar att det är bra för att inte ha Optifine. Men ja. Så ja, jag hade nog tänkt att klara mig bara här. Nej, men hitåt är det massa då. Hoppas jag vinner den. Förmodligen gör jag det. Inte för att spoila, men ja. Så hoppas verkligen det är svamp här, annars har han trollat mig. Och då är det inte så bra. Och då har vi inget svamp. Så ja, det kan ju vara lite no swamp här faktiskt. Men han sa ju för sig inte att det var swamp. Nej, jag vet inte vem det var som skrev det. Någon bara skrev de kodsen, så jag vet inte. Jag får göra ett svärd och sen se. Sorry för att det blev en failad inspelning. Men ja. Jag bara gör ett träsvärd väldigt snabbt. Även fast jag borde gjort ett sten. Alltså shit, vad snabb sens det känns som. Jag är inte så van dock, men så ja, vi får se hur det här går. Och ja, jag är kanske inte så bra på PvP faktiskt, för jep, det här är mitt första game på sen jag kom till den här datorn, så ja. Oj, här är en djungel. Det är riktigt bra. Kan vi skaffa cocoa beans? Oj, här var någon. Someone was here. Här finns lite cocoa beans. Och ja, jag har lagt upp rätt mycket videoklipp på sistone, va? Det är nice. Jag vet dock inte om jag kan hålla det till sommaren, och om jag kommer antagligen inte kunna hålla det så länge till, men ja. Jag vill hålla en par dagar, eller i alla fall. Den här känns lite läskig. Yay. Och han hade massa cocoa beans. Yay. Jag är lite rädd faktiskt, får jag säga. Jag ska bara göra ett stensvall lite snabbt här. Så ja. Behöver inte uppe den hela tiden heller, men och där är den. Så. Jag tror pickaxe kanske vi kan göra också, va? Jag vill bara få allt klart. Nej, gud vad det är segt att crafta. Helt jobbigt blev det. Ja, så ja. De här kan vi ta lite snabbt. Det funkar också på djur, det glömde jag säga, men eller jag vet inte om jag sa det. Det funkar också på djur. Samma med Reaper, fast ja. Det är inte så jättebra på djur direkt, men ja. Det är väl lite coolt. Och det jobbigt är att man inte kan zooma. Alltså, jag brukar inte använda zoom ofta, men ändå. Mm.
Okej. Åh. Två styrka potions. Det ser fuffens ut. Nej. Så ja, nu har man två styrka potions. Fetcha en fram också. Kan man. Så. Kailish. Ja. Så till Åge Gameplay. Tyvärr ingen med i Skype, men ja. Kanske inte gör så mycket. Chilla lite också. Oj. Nej, vad dumt om jag tar potionen där, men jag trodde han var, eller jag trodde han var, men jag trodde han skulle göra bättre ifrån sig faktiskt. Han verkar så bra. Kom bara sönder mig. Men ja, jag vill försöka ta den innan tiden är slut också. Så ja. Det är rätt nice här. Så, vänta, vad heter han här? Mamma Luigi. Tror jag han vill ha det uttalat. Mamma Luigi. Mamma Luigi 9999. Ja, jag sa rätt med 9. 4 stycken. Ja, det är 20 spelare kvar, så ja. Det blir ganska nice. Här nere. Ja, hoppas jag hinner ta en. Var han inte här? Jag vet faktiskt, jag såg han. Var så kul, det såg ut med styrka. Jag älskar de partiklarna faktiskt. What, var är han? Oh, what? Han lever innan. Oh, nice. Ja. Har vi lite sånt. Den kan vi slänga också. Och ett järnsvärd har vi uppgraderat till. Så ja. Tack för att ni har kollat hittills. Inte för att vi har kommit så långt. Men 15 spelare. Hyfsat bra ändå. Ja. Ja, Fisherman eller antar det. Ja. Han hade stått och fiskat här. 3 gånger tror jag. Så vad kommer jag då? You've changed so many keys. It's not that I need to skip. Ja, så de som inte har donerat två, 4 kits nu. Alltså 4 gratis kits. Och det är väldigt nice faktiskt. Så. Ja, det är ju fett nice. MVPs får då 9 kits. Och Vips får... 7 då. Så ja, det är ju väldigt nice att de har ändrat så att ni som inte har donerat, istället för 3 kits får ni 4 nu, så. Eller inte donerat, utan köpt på rank. Ja. Shit same. Vi tar Newman, helt enkelt. Ja, jag får väl se. Oj, jäklar vad rädd jag blev. Nej, det där var inte bra alls. Ja, jag vet vad som hände. Och det dubbelklicka så. Ja. Yay. Huh, där blev jag rädd. Sorry YouTube för att jag inte är så bra på PvP nu, men... Det är inte så lätt för mig just nu. Ska vi... Nej, vi kan ha kvar det, va? Eller? Jaja. Ja, jag har väldigt mycket svamp i alla fall. Så det är ju rätt nice. Dock har vi inga styrkeportions kvar, men... Ja.
trodde faktiskt jag skulle döda ett tag. Men jag skulle nu faktiskt bara attackera. Men det var det att när jag tryckte så två gånger så kom alla subs upp. Så jag blev riktigt rädd att han jagade mig. Men det gjorde han inte. Och som tur var så kastade jag min strength och fick han. Jag vet inte om jag hade fått han utan strength en dag. Men ja, jag vill alltid bara ha det säkert. Ja, jag skulle faktiskt vilja mina lite. Men... ja, vi kanske kan tracka någon. Jag kanske lägger upp detta även om jag inte vinner. Men vi får väl hoppas att jag vinner. Jag vill hoppas här, men ja, det får väl. Yay. What, vad hade han? Vi har en stack kompasser. Yay. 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 Ja, jag hade fortfarande styrka på mig, så det är nice. Var en urkoll. Nej. Alltså, varför har alla styrkepotions ifrån? Okej, ja, jag har haft tre stycken. Jag har haft precis som en urkoll nu. Det är helt sjukt egentligen. Skulle varit nice om det var någon halv Iron Armor som inte hade sups. Eller full Iron Armor och inte hade sups hade också gått bra. Men någon med halv Iron Armor typ. Så jag hade kunnat få lite. Åh, nej, jag ser inte att det är någon. Nej, vad jobbig. Kanske ska... jag vet inte vad vi ska göra faktiskt. Det är riktigt jobbigt. Kanske ska safe bygga upp. Eller i alla fall tills vi hade dött. Om ni fattar vad jag menar. Om vi bygger upp oss lite. Sen. Så förlåt om ni hör lite musklicka ljud, men... nej, jag tror inte det är någon fara. Så har det varit i många andra videos i så fall. Nej, jag tror ni står ut, va? Så ja, jag har märkt att... jag vet inte, men... ni har verkligen börjat uppskatta mina HGs och de jag lägger upp då. Och nu har jag börjat göra det väldigt mycket oftare. Yay. Han hade sups, ja. Åh, så jobbig egentligen. Ja, det är en bra strategi om ni vill ta ut towers faktiskt. Så ja, jag fick ut en tower där då. Det är en väldigt bra strategi om ni vill ta ut towers, bygga upp er lite och sen bygga runt med tre block sådär. Så kan de liksom inte ta er. Så ja. Ja, det är tre spelare kvar och jag har ingen Iron Armor. Dock är jag lite rädd, men jag har ju en styrka potion också, så här kan vi nog hoppa. Så. Så ja, vi trackar någon. Lambret kan vi ta. Han heter Lambret 4, förlåt mig. Men ja. Sen är det Mr. Tron. Om han har Iron Armor är skud. Men om han inte har det så är jag väl good. Jag har en styrka på det också. Jag kanske borde egentligen ha den fram. Eller? Ja. Ifall han har Iron Armor. Nej, nu är det Mr. Tron. Säg inte att de teamar. Det här känns inte alls bra. Jag kanske lägger upp detta ändå. Jag vet inte. Jag får se. Nu är det Lambret. Nej, de teamar. Illa är detta. Hoppas de inte har subs. För de verkar ju vara på något helt shoot the height. Istället får jag se. Vänta, vem pekar de på nu? Nej, de är här nere. Det är två.
Novellkompisdaget. Det här var lite läskigt. Epic battle nu då. Det här kommer bli läskigt. Så ja, vi får väl se hur detta går. Sorry för att det blev väldigt mörkt, men ja. Det var för ni stå ut med det. Nej, men oj, nej, där såg jag både två. Ja. Lite rädd får jag vara. Yes! Yay! Yeah! Yeah! Och det där var ganska epic, va? Det får ni erkänna. Ja. I alla fall, tack så jättemycket för att ni kollade på den här hågen. Och kommentera om ni tyckte det var en snygg final battle. Jag tyckte själv det var riktigt nice. Riktigt läskigt med Monk där bara. Men ja, tack för att ni kollade. Så får ni ha det så bra. Så ses vi i nästa video. Så glöm inte att gilla, prenumerera, lämna en fin kommentar och ja, så får ni ha det så bra. Ses i nästa video.